Ja, vi är här i fälgarnas himmelrike. Ni ser, det här är ju en godisaffär för alla som gillar vackra fälgar. Och för alla oss som älskar BMW. Stefan, nu är det färdigt. Ja! Tada! Alltså, kolla på det här. Ni kommer ihåg det sista vi kikade på. Då var det en lacka, den var grundad och den var lackad ett varv. Och sen skulle den klarlackas. Och så skulle centrumet maskas och lackas. Alltså kolla på hur snyggt det här blev. Alltså jag är ju, de såg ju för risiga ut förut, men ja, ni ser, det här, jag vet inte, kan man verkligen sätta den här på bilen, Stefan? Det är ju som man vill att den ska, man vill ha den som ett smycke nästan. Som ett smycke, exakt. Ja. Nej, men det blev jättefint, det måste jag säga. Vi är nöjda, jag hoppas att du är nöjd. Såklart, men också när man känner på den nu, ni får gå tillbaka och kolla på de tidigare filmerna och ni får lita på mig, men alltså, om ni kollar på ytan här, alltså när jag kom hit till Intera med de här fem fälgarna så var de ju skrovliga och matta och jag tänkte väl när jag tittade på dem, det här går ju inte att rädda liksom. Nej, exakt. Men det har ju varit en del också, alltså, när man ser hur många mantimmar som går åt. Det är ju liksom flera dagars heltidsarbete för en person att göra det här. Och nu ska inte jag överdriva och säga för mycket, men alltså det är flera timmar per man. Mm. Och det har varit 3-4 personer som varit på de här fälgarna i omgångar. Mm. Och liksom fixat, slipat, lackat. Nej, det har varit mycket jobb. Mm. Men då blir det fint. Och det är ju värt att renovera, för de är ju original också. Men vad säger, ska vi ta och montera så vi får se hur det ser ut på bilen? Det tycker jag, det är ju hela grejen. Ja. Vi kör. Jag gör det. Yes. Där hänger blåbäret och väntar på sin fäll. Men först så ska vi på med däck då. Ska vi ta den här? Nej, jag tycker vi tar den här faktiskt. Ja. Oh, du har redan fixat. Bravo Marios. Det är lite speciella med de här, inga gummiventiler utan Nej. Vi kör liksom den här varianten. Okej. Så. Här kommer smällen. Lim som har suttit i 50 år liksom. Efter 50 år, eller 54 år till och med, så får jag äran. Ja. Det kommer att bli så snyggt när den sitter i där. Se hur det tar sig. Det här är ju, alltså det är ju fantastiskt vackert måste jag säga. Förlåt att jag hänger upp med, men efter den här resan och ser dem på plats är ju fantastiskt. Men som sagt var, gummit är inte helt runt. Så det jag kände, alltså det kan vara så att det är lite skakigt i ratten och sådär. Ja, du har känt det kanske. Ja. Ja. Det kan det vara, men vi får ju kolla framtida projekt kanske. Vi kan få byta ut dem senare. Ja. Vi får ju se. Du får ju testa lite och köra. Ja. Så. Men snyggt blev det i alla fall. Jag är jättenöjd. Vi är jättenöjda. Jag hoppas att du är det och att tittarna liksom gillade det här och hela resan. Så att, verkligen. Och sen får man ju ändå säga, alltså fasen, släng inte gamla fälgar. Se till att renovera upp dem. Alltså det är klart att det är ännu större på en gammal klassisk bil, men även... Jag tänker nu, man ska inte glömma liksom 80, 90, 00-talsbilar som har liksom fina fälgar. Mm. Och så bara åker de på skroten när de är både bra kvalitativt och så. Om de bara får lite renovering. Liksom. Lite renovering ur ett miljöperspektiv så är det ju kanon, om man tänker så. Och ja, sen ökar de här grejerna i värde. Mm. Man tror inte det idag, men du vet, om 10 år så är de värda 10 gånger mer, säger vi. Så att, det är alltid kul att hålla på med lite äldre grejer, det är det.
hur? Ja, det vet ju ni vad vi biltokar tycker i alla fall. Så tack så jättemycket Stefan och tack Intea, så ses vi till hösten när det ska balanseras igen. Tack själva, välkommen åter.